Ja. Kära vänner. Veckan framskrider. Ja, stilla fjät kanske. Nej. Det är ju inte det. Det blir värre. Eller är det frågan, är det värre verkligen? Jag är inte så säker på det faktiskt. Jag är nästan säker på att det är bättre hela tiden. Bättre. Det kanske inte ser ut så. Men det beror naturligtvis på perspektivet. Det är ju så. Vi skriver den 31 i 5 2023. Det är mitt i veckan i onsdag. Det är piglördag. Och piglördagar så är det alltid dags för ett onsdagsmys. Ja, fantastiskt. Sådär. Ja, vad tar alla blommorna vägen? Ja, när ska människan lära sig? Ska den fortsätta gå i cirklar hur länge som helst? Eller är det kanske slut med det nu? Kan det vara så? Ja, kan det vara. Det kan ju vara det. Märkligt, märkligt alltså. Ja, men roligt att se att det bryter nu. Men de där 80% alltså, det är inte så att de kommer skenande som en galen jord alltså. En stampid liksom sådär. I sken, nej det är det inte. Det tar ju också en tid. Även om det går, ja så att säga, snabbare. Många ser, många förstår nu. Det här blev inte så bra. Nej, det blev ju inte det. Och sen den eviga frågan. Finns den djupa staten? Tänk stackars Ryssland, Kina, USA och Turkiet alltså. Som är så makalöst vilseledda av sina diktatorer. Ja. USA, ja. Ja. 1776. Händelserik tider där. Det får man säga. Det får man nog säga, ja. Ni är fantastiska, det vet ni ju. Att jag tycker. Och tyvärr för många andra så är ni ju det. De upplever att det är tyvärr, men deras föredragna situation, den är inte möjlig. De vill ändå. Jorden ska vara kubisk. Om jorden är platt, när blir den platt egentligen? Vid vilken tjocklek? Är den platt fortfarande om det är en kub? Man vet ju inte. Det är kanske en pyramid. Det vet man ju inte heller. Jag såg att Martin var ute och rodde. Vattnet strömmade runt båten. Offra nåderna led alla helvetes kval. Tänk vad konstigt. Ja. Tänk om det är något teknologiskt syfte med pyramidbyggarna. Ja. Jag bara tänkte att man byggde, jag var väldigt liten när jag tyckte att det var väldigt konstigt med den här grunden alltså. Bygger de på lösan sand liksom. Det tyckte jag var jättemärkligt. Men ja, man vet ju inte sådär. Alltså.
En ek ser ut, eller sägs ha en spegelbild under markytan. Jag har ganska jag har faktiskt riktigt nära bekantskap med faktiskt ett par ekar. Ja, ja. Speciella varelser, måste man säga. Mm. Rörliga, men ändå inte. Mm. Ganska fasta tecken i tiden ofta också. Ja. Enter. Enter. Mm. Konstigt. Ja. Det där myset i måndags var lite annorlunda. Jag höjde lite där. Ur olika perspektiv. Så jag kommer tillbaka till lite grann samma tema nu. För det ligger liksom i tiden. Vi får växla upp det där. Och det kommer att bli många som tycker att det blir fullkomligt obegripligt. Men, eller några stycken i alla fall kommer tycka att det är fullkomligt obegripligt. Men det är liksom inte poängen. Att det ska bli obegripligt. Utan poängen är att några ska framåt. Ja. Det måste gå framåt helt enkelt. Det är den enda vägen. Mm. Och tro mig, jag väver inte in några extra svårigheter för att undvika att skapa tankar. Det gör jag inte. Men det skapas ofta fler frågor än svar. Och det är själva poängen med det här. Mm. Så det absolut största av tack för det ni gör alltså. Det går ju inte med ord beskriva hur... Nej, hur mycket det här betyder för faktiskt mänskligheten i stort just nu på den här planeten. Ja, människorna bakom Ericsson Report gör sina efterforskningar och konstaterar att jaha, det där hade ni ju redan koll på, ja. Också. Ja, det är lite skillnad på så sätt. Det kan ju man tycka är bra då, men det har ju fört med sig det har fört med sig, så att säga. Det finns ett pris för det också någonstans. Och därför är det så oerhört viktigt att vi gör just vad vi gör. Och inte gör avkall på den uppgiften. Vi får inte framstå som det vi så att säga i standarduppsättningen framstår som. Snöda, giriga och så vidare. Mm. Det duger inte. Det största av tack är det enda som duger för det ni gör och är. Ett jättetack för går på Swish och Patreon. Ett jättetack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och ett jättetack för att ni följer Telegramtjänsten. Mm. Ja, och tankar från havet. Mm. Den gamla havet, Hemingway, Sloppy Ocean. Mm. Det var Hemingways favoritrestaurang i Florida Keys där nere. Ja, det var ju det. Mm. Fanns en krog en gång i Stockholm som hette så också. Faktiskt Sloppis. Ja, just ja. Mm. Tänk vad mycket märkligt som har hänt. Ja. Oh. Altanmedierna. Mm. Konstigt. Idag ska altanmedierna få en eloge. Ja. Oh. Jag kommer tillbaka till det lite senare. Men det ringde in någon till Sweb TV där. Och hade fått nos på en figur som heter Per Jakobsson. Han kan man säga var lite bokhållartyp alltså. Och nästan av pilsnerfilmskaraktär. Till utseendet i vart fall. Sen var det ingen snäll gubbe för han tillhörde det här gänget bakom Stockholmsskolan. Den där som Knut Wicksell
låg bakom i sin tur. Och det var han som så att säga influerade Keynes och så vidare. Bertil Ohlin, ja. Gunnar Myrdal. Och inte Heckscher, kanske lite Handels kanske också. Ja, men vi kommer tillbaka till det, för det här går ihop nu. I USA gör man sitt bästa för att liksom sno ihop det utan att ha så att säga någon sån här riktigt homogen kärna. Det går ju inte. Nej, det har ju inte det här med enskilt kontrollerad räntebelastad skuld som allmänt betalningsmedel. Så där, alltså monetärmekaniken kommer som jag sagt att få lämna en del övrigt att önska i det amerikanska fallet. Det hinns helt enkelt inte med. Nej, det gör det nog inte. Nej. Och lösningen då? Blir inte omständigt eller komplicerat att använda kontanter? Vad är kontanter egentligen ens? Det var, när det är någonting kontant och när det är inte kontant. Är det liksom, är det den själva fysiska uppenbarelsen som bestämmer det? Det är konstigt det där. Kontant, ja. Det är någonting som går ihop i alla fall. Kon. Det är det ju. En digital kontant. Det är inte det som Riksbanken brukar snacka om. Men det går väl inte riktigt bra i förhållande till det regelverket som gäller. Jag tror, är det inte någonting med Maastricht där som säger att så får man inte göra? Aj, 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 nej. Det är inte bra. Pappa. Ja, jag vet inte. Det är ju lite undligt det där. Hade de inte skaffat några fina datamaskiner och installerat i Stockholm sådär? Vad sa Ryssland? Föredöme? Avmilitariserat. Neutraliserat. Den här bilden som Johanna och jag gjorde där. Konstig bild. Lite som lite palantiriskt nästan. Peter Thiel. Palantir. Förekommer i någon på någon lista förresten. Han har ju sannoliken haft tillgång och har tillgång till den där. Måste man nästan ha närmat sig på något vis, alltså. På något vis. Det ena eller det andra. Man vet ju inte riktigt. De här eviga grejerna med barnen. Konstigt. Kommer ni ihåg Doris Hopp? Bordell här, va? Gejer. Snus och strunt i munnar och polispromemorier. Eller kanske i Carl Perssons kassaskåp. Visste GVD? Nej. Han skulle ju ha sagt något. Han som satt i samma korridor som kapten Klänning. Så dumt kanske. Ja, är det inte fantastiskt märkligt hur allting bara går ihop och konvergerar? Ja, det är konvergens i luften. Det är det. Folk får ihop bilden, folk får klarhet, insikt. Deras värderingar omprövas.
Självförståelsen ökar. Det blir lättare efterhand eftersom det var fler som tyckte att ja, så där var det ju. Men det var det inte. Nej, det blir det lättare att erkänna om man slipper vara själv och vara dum i huvudet. Mm. Men man kanske inte ska lägga upp det så rent pedagogiskt. Nej, det får nog ses mer som en förklaring och inte en ursäkt. Ja. Mm. Och jättekonstigt när i USA den här gröna grodan med glasögon, den här Cozy Peppern, påstår på något vis på Twitter då att en verifierad typ är det här också. Wallenberg, Sweden cheated in the 2020 election. Ja, och den svenska flaggan är då på en bild här med Antony Blinken som är i Sverige alltså, och han representerar då ja, regeringen, den svenska regeringen, alltså Wallenberg. Det här är ju helt fräckt alltså. Men kan det vara så jävla dumt? Ja. Är det liksom ett taget ur väggarna? Eller ur väggarna? Nej. Är det taget ur luften menar jag? Mm. Det sitter kanske i väggarna. Ja. Ja, så kan det ju vara. Så kan det vara. Jag tänkte visa upp en roddbåt här. Men den är så jävla stor alltså. Och på tal om det här med att ut och ro. Och det där gör ju Martin förtjänstfullt måste jag säga. Han ror stilla där. Och han har lite sån där skärgårdsro. Det heter ju inte det där. Utan det finns ju olika roddtyper också. Sån där. Mm. Ja. Det är speciellt det också. Men han har ju så mycket djur där ute, alltid från spionvalar till gamla FRA-sälar och vad det nu är för någonting. Mm. Navy Seals kanske också, ja. Mm. Man vet ju inte. Ja, det är så att säga det nu det gäller, alltså det är artikall och ja, faktiskt alltså. Mm. Nu gäller det att hänga med alltså. Om man inte hänger med och förstår nu, då kommer osäkerheten. För tro mig när jag säger att det handlar om att få upp folk på tå. Det handlar om att få folk mottagliga. Och det blir de aldrig. Med mindre än att de tvingas ifrågasätta sin egen situation. De kan sitta där och tjura över sina pengar bäst de vill. Ett av de mest effektiva sätten är att ställa dem inför obegränsat med våld. Till och med en svensk klarar av att förstå att inför de utsikterna så spelar det kanske inte kronor och ören någon sån där väldigt stor roll. Nej. Det kan ju vara så. Faktiskt alltså. Inte ens på den fracken, alltså träfracken. Den hade inga fickor. Nej. Ja. Ja, det är lite udda läge faktiskt skulle jag vilja påstå i det här. Och det är jättekonstigt. 7 gripna i Tyskland, alltså för samröre med terrororganisationen IS alltså. Och de ska ha varit med och finansiera terrorverksamhet och har föregått av en längre tids utredningar i det här. Och det är ju jävligt konstigt kan man ju tycka. Varför kör man inte via finansbolag eller via olika bolag om man håller på med sånt där? För då kan man ju uppenbarligen inte bli fälld alltså. Eller kan man kanske det i andra länder? I så fall är det ju förfärligt. Om det bara är i Sverige man inte kan. Ja. Vi har ju lite annan lagstiftning här. Vi har ju ingen sån här... Alltså maktdelningsprincipen är ju själva fundamentet i den avgjort större delen av världen. Om vi säger så nogräknat. Det finns inte särskilt många länder som håller sig med något annat system.
Det är noga räknat då små skandinaviska penningmonarkier som håller sig med annat system. Är det därför? Har det någonting att göra med den här uppkomna situationen med valutan, tror ni? Det här med att andra länder vill inte växla till sig svenska kronor. Kommer ni ihåg vad devalvering var för någonting? Det var länge sedan. Man skrev ner värdet på kronan. Gjorde man. För att stärka situationen för exporten, sa man. Märkligt, märkligt det där. Tror ni Knut Wicksell hade någonting att göra med de här grejerna? Det tror jag. Eller rättare sagt, det kan jag garantera att han hade. Ja, konstigt. Och Knut Wicksell, han dök ju upp, som sagt, som en konsekvens av det här Per Jakobsson-grejen i Swebb-TV, ringa in där. Jag brukar ju verkligen inte ägna mig åt den där kanalen, eller några sådana här kanaler överhuvudtaget. Nej. Det där var konstigt. Madame Janouch, hon såg inte så där överväldigande förtjust ut. Hon såg mest slagen ut. Ja. Men vi tackar för inviten, för all del alltså. Och inte ens jag hade ju naturligtvis nämnt den här Per Jakobsson. Det tror jag i och för sig jag har. Men det är skitsamma, det är inte huvudfrågan. Det är, som är huvudfrågan, det är ju att absolut den spelar i de här sammanhangen. Men man får titta sig omkring lite grann. Man får titta på Stockholmsskolan. Man får titta på McKittrick. Man får titta på... Men vi ska komma tillbaka till det idag faktiskt, nu när det är, har vi fått en så fin invit att ta upp det här och visa att vi hade faktiskt tänkt på det där. Och vi tog ju bland annat upp det här då för ett par år sedan på den här föreläsningen som handlade om den djupa staten och undertjänstkollektivets framväxt och det här, det moderna. Undertjänsträttelsetjänstkollektivet, alltså det militärindustriella komplexet och så vidare. Där har vi ju faktiskt McKittrick, ja. Just det. Det var han, ja. Reformationen av det tyska och österrikiska banksystemen. Felix Sommery. Es ist in Deutschland es geschah. Han visste på förhand han. Det var ju konstigt hur det gick till. Som sagt, det är märkligt i alla fall att de inte använder sig av finansbolag för att finansiera det här i Tyskland, vad det nu kan bero på. Elon Musk har landat i Kina för första gången på 3 år. Vad kan det månde bli, va? Vad är Elon Musk för figur? Han är arketypen för en techmiljardär. En marionett alltså. Kan han ha varit planterad, tro? Kan han ha varit så? Jag tror inte man ska inteckna sig så hårt i det här skedet eller läget för att det här är någonting de har kommit på längs vägen. Jag tror inte det här ligger riktigt på den nivån, alltså den planeringsnivån. Jag tror det här går lite djupare alltså. Jag tror det faktiskt. Tänk, en dator kan spela schack. Det kan den ju. Och har kunnat hur länge då? Ja, det vet vi ju inte riktigt. Nej. Det finns ju offentliga uppgifter på det, men stämmer de då? Det gör de ju knappast. Eller rätt så sagt, det gör de helt garanterat inte.
Det ligger liksom i överraskningsmomentets natur. Mm. För man ska använda de här grejerna militärt sen. Ja, det är ju så också. Det får man ju komma ihåg nu. Vilken tur han har med vädret, Martin. När han ror. Såg ni det? Ja. Han är aldrig lika sådär... Ja, vågig färd. Som Cornelia. Det är alltid mera vågor när hon rör sig. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Det behövs nu. Det behövs nu. Sveriges BNP stiger oväntat mycket. Ja, det kan man ju tycka är väldigt oväntat. Men hade priserna gått upp? Var det någon som sa något om det? Jag vet inte faktiskt. Ja, tillväxt. Om man höjer priserna, är det tillväxt då? Då har vi ju löst problemet. Det är bara höja priserna. Så ökar ju BNP. Då är det ju tillväxt. Vad är problemet? Varför går... Enligt gängse ekonomiska teorier måste det vara en möjlig väg ändå. Är det inte det? Ja. Ja, det är ju konstigt alltså. Det måste man ju säga. Ja, vi kommer tillbaka till det. Och man, ja, från amerikansk sida ska jag naturligtvis inte säga, utan från rysk sida så håller Medvedev, ja, han är ju fräck nu nästan alltså. Ja, han säger att chefen för det brittiska utrikeskontoret då, eller utrikesdepartementet, om Ukrainas rätt att attackera rysk territorium. Och han säger att de dumma tjänstemännen i Storbritannien, vår eviga fiende, måste komma ihåg att inom ramen för allmänt erkänd internationell lag kan deras stat också kvalificera sig som att vara i krig. Idag agerar Storbritannien som en allierad till Ukraina och ger militärt bistånd i form av utrustning och specialister, det vill säga de facto för ett odeklarerat krig mot Ryssland. I ett sånt fall kan alla dess tjänstemän, oavsett om de är militära eller civila, som bidrar till kriget betraktas som legitima militära mål. Ja, så kan man ju se det. Och om man nu gör det här angreppet på Ryssland med de här drönarna mot civila. Mm. Vad händer när de här mattknivsförsedda kamelryttarna kapade en massa flygplan och flög in dem i höga hus i New York? Mm. Var det någon stor sån här samverkansoperation om vad man skulle ta sig för, eller? Nej, det var det inte. Man blåste på ganska snart, va? Ja, det tror jag man gjorde, ja. Ja. Det var så var det, ja. Mm. Ja, det var ju speciellt. Mm. Och Marcus Oskarsson, han är alldeles till sig nu över det här. Ja, och enligt Wall Street Journals uppgifter har både Sverige och Danmark erbjudit sig att arrangera fredssamtal med Ukraina, fast utan Ryssland. Ja, och det verkar ju jättekonstigt alltså. Och det här kommer att hållas ett sånt möte inom kort. Det uppger Andriy Yermak, president Zelenskyj stabschef. Ja. Vad konstigt. Sverige är väl inte en allierad till Ukraina? Förser inte Ukraina med vapen? Inget militärt bistånd? Nej. Blinken. Vad sa han att han kommer inte acceptera något som helst konstiga hotelser eller vad som helst mot Sverige?
Ja, vi kommer tillbaka till det också. Alltså. Mm. Och nu har man alltså kvalat egentligen då i ryska ögon. Och man kan väl med gott fog säga att det var väl inte någon... När USA utsattes för terrorism så blev väl konsekvenserna som de blev. Det frågades väl inte om lov där? Eller? Mm. Det känns ju som att det bullas upp lite för det ska bli ett scare, men ska vi hoppas på överflygning? Mm. Det är ju det tjusigaste. Visa hur nakna vi står. Mm. Mm. Ja. Det finns ju en självdestruktion på dem där också dessutom. Ja, sådär. Ja, som sagt. Det är störigt och rörigt i Kosovo. Organhandel kommer vi ihåg och handlade om. Micke Rålinson. Mm. Italienska åklagare. Konstigt. Serbien. Mm. Makedonien. NATOs befälhavare i Makedonien. Finn Särmark Thomsen. Han som skrev en bok som heter Trollmannens lärling. Han inledde en utredning, tror jag. Bestämt att han gjorde det. Om organhandel. Jag vet inte. Utvinningskoncessioner, alltså. Exploateringsrätter. Familjen Lundin. Lundin Mining. African Oil. Mineralinvest. Den framgångsrike krigskirurgen. Militärläkaren Bo Rybäck. Han satt väl i några av de här bolagen i styrelsen, man. Gjorde inte det? Det var inte hans gebit egentligen, tror jag. Kände han Carl Bildt, tror jag. Han kan ha gjort det. Han kan ha gjort det, ja. Och den här filmen, eller de här filmerna ska jag väl istället säga nu. Den djupa staten manipulerar två filmer, nämligen en med Robert F. Kennedy Jr. där. Och ja, när han säger att hans son var med där. Och så det verkar som att man har klippt samman då. Det var en massa olika grejer för att få till det där. Originalet ser inte alls ut sådär. Man har, så att säga, komprimerat det här. Ja, och sen den här som, ja, Lindsey Graham var med i. De bäst investerade pengar någonsin, såg det ut som han sa i alla fall. Och, ja, det har dött massor med ryssar. Det var inte heller riktigt som det var i ett större sammanhang, så att säga. De där uttalandena satt väldigt långt isär och hamnade väldigt tätt var det led. Konstigt. Kan det ha hänt förr där? I andra sammanhang. Kanske det, kanske. Man vet ju inte. Nej. Ja, som sagt. Vi vet ju inte det riktigt. Och det här innebär ju i det stora hela nu att den djupa staten är ju så här hyfsat beskuren i handlingsfriheten. Och det är naturligtvis stressande för många. Ovant. Vi kan väl säga så här, det är inte det de är bäst tränade för. Så nu blir det sjavigare och allt mer hafsigt
by the minute alltså. Däremot så de här diskussionerna som har för sig gått i USA gällande högsta domstolen där de, ja, Jerry Nadler och Adam Schiff och de här. Det är ju två liksom arketyper för hur jävla rötet och värdelöst det kan vara. Men vet ni vad? Det är som en, jag vet inte vad. Ja, det är helt andra människor på något vis alltså. Jättekonstigt faktiskt. Jättekonstigt. Ja, det är speciellt alltså. Och uppgiften är ju liksom att verka utan att synas så att ingen vet vad de gör egentligen. Men det blir svårare och svårare helt enkelt. Och det här med underlivsporslinet och Obama och så vidare. Och att de har spionerat på en sittande president och redan innan han blev president. Och sen har de Russia och Alfa Bank också. Och åtal 1, eller riksrätt 1 och 2. Ja, störtandet då med lagligt valt president genom att fuska i det här valet och släppte ut ett virus över hela världen som egentligen inte var någon virus utan ja, bara för att få bort Donald Trump då från presidentämbetet, man skulle kunna hålla på med de här poströsterna och så vidare. Och de har skyddat alla individer som blivit installerade på olika positioner. Och nu frågar kongressens ordförande i den övergripande kommittén alltså när FBI ska släppa dokumenten, dokument som påvisar då vad som är ett kriminellt upplägg då och involverar vicepresidenten Biden och en utländsk nation, men det vill inte FBI. Och de har en förklaringskatalog som är diger alltså. Det är en fråga om nationell säkerhet naturligtvis, det blir den vanliga hänvisningen. Men den amerikanska befolkningen och befolkningen i övrigt på planeten är faktiskt intresserade av det här. Det är de. Och ja, fram till igår var det väl, tror jag, så fick Christopher Wray på sig och överlämnade dokument som kongressens övergripande kommitté har efterfrågat. Och att fråga efter de här dokumenten, det är vad Vita huset anser vara en helt ogrundad politisk attack alltså. Ja. Han har beslutat att han kommer att åtal för trots har beslutats redan den 24 ifall dokumentet inte kommer kongressens övergripande kommitté till handa. Ja, juni då. Det kanske nu vi får se om Christopher Wray är en sovande figur här. Ja, jag måste säga det var otroligt märkligt att se och lyssna på den här diskussionen man hade den här packing the court, alltså med högsta domstolen. Ja, jag vet det fan alltså. Uppenbart är ju i alla fall att man har ju infiltrerat den djupa staten något så ända in i helvete, noga räknat så mycket man någonsin har kunnat. Det har man ju. Och då har man ju haft då, man tar inga chanser i det läget, då har man ju haft hållhakar. Och då kommer vi in på de här listorna igen. Då kommer vi tillbaka in på Epstein. Då kommer vi tillbaka in på Kapten Klänning på Handelshögskolan. Och så vidare. Vi kommer tillbaka till det här alldeles snart också. Ja. Det där är riktigt, riktigt grisigt alltså. Och Dagens Nyheter följer upp det här på svensk front då. Med, ja. Det är röja skiva i VA-gången på småpojkar hela tiden. Alltså. Och sett genom historien vad mycket det är av det där. Det är ju det.
Men då måste man komma ihåg det större perspektivet. Det är ur det man måste adressera det här. Det är liksom inga små torskar liksom. Nej. Men är det inte det? Djupa staten accepterar ingen konkurrens på det sättet. Nej. De skulle aldrig riskera att få viktiga människor. De viktiga människorna kommer ju ofta dit på grund av att de är försedda med vissa handlingsbegränsningar. Mm. Det går liksom inte annars. Nej. Ja, vad en FBI gör nu faktiskt, så är det kört. Alltså lämnar de över dokumentet, ja, då är de fetkörda. Och lämnar de inte över dokumenten, så visar det på att de skyddar Biden, och då är de också körda. Och tar man ett steg tillbaka så ser man att Biden har blivit ett problem eller en börda för den djupa staten också. Ja, patrioterna efter honom och allmänheten ser på. Någon tv-kanal från Fake News rapporterar om det här, för Biden måste bort nu alltså. Och någon annan måste in där, och det är väl Michael Obama då som kommer in på det här. Men ja, kanske ändå inte, vi vet inte, vi får se där. Men det blir inte Hillary troligen, det verkar inte så i alla fall. Det verkar för mycket lik i lasten helt enkelt, precis som Joe Biden. Ja. Durham snackar inte han med Hillary. Känns det som att Hillary har ställt till det för jävligt många människor? På riktigt ordentligt sätt alltså. Ja. Seth Rich till exempel, fråga honom. Nej, det går ju förresten inte. Nej. Nej. Är det ett metodval som Hillary kanske skulle känna riskerade lite hamna på hennes axlar? Mm. Tänk vad vi vore rörda av den alltför tunga börda som kung Edvard VIII var på sina flotta smoking-axlar. Ja. Mm. Pundades en del där, va? Mm. Redan då. Ja. Vad hette hon? Mm. Men det var bara en slump. Mm. Ja. Wallace Simpson, ja. Ja, det där är ju speciellt. Vad man fan säger alltså. Ja, och det är ju inte bara att ta in någon i det här alltså. Och man måste ha en hållbar historia. Så ja, vad kan det bli till exempel? Han blev ju senator först innan han blev president. Obama då. Mm. Och sen fick han bli presidentkandidat och president. Och nu är ju den Feinstein rätt rasslig. Så är det också. Det skulle ju kunna vara en väg att gå för Michelle Obama. Mm. Faktiskt. Mm. Och ja, hon är från Kalifornien alltså. Och det kan ju då Gavin Newsom utnämna henne. Han får ta in vem man vill då. Mm. Sådär. Mm. Ja. Och det är väl inte så mycket att orda om här, men det, samtidigt så sker ju allt det här andra parallellt, va? Och det vill ju säga inte så lite i det här läget. Samtidigt som den djupa staten krackelerar och havererar, vittrar sönder, så ökar trycket på den djupa staten att kunna agera samfällt och förtroendeingivande för de ännu trogna skarorna. Mm. Det är ingen liten uppgift alltså. Det har aldrig den djupa staten ställts inför. De har ingen erfarenhet från det överhuvudtaget.
De driver inte spelet längre. Det är alldeles uppenbart att de inte gör. Och då måste vi lägga till det här. Men ingenting är planerat för att det skulle bli... Det här är ingen samverkansövning eller samverkansoperation. Nej, det är ingen koordination i det här, det tror inte jag. Nej. Ja, och den här Texas, alltså i Texas, representanthuset, där är lite oroliga helt enkelt. Den här Dade-fällan som är packad hela tiden alltså. Ja, och då tycker du den här Paxton då, Ken Paxton, han tycker det är stötande och la ett förslag om att han skulle liksom, ja, han skulle avskedas helt enkelt. Och då åtalar man Paxton istället. Och det blir inte så bra för dig fällande, det blir tokigt alltså. Kanske finns det ännu fler figurer som måste belysas i det här. Det var inte bara att ta Hillary och nacka henne på Gitmo. Hillary var inte ens ett slutmål, kom det fram här nu. Eller kommer det fram här nu. Hon är liksom ingenting. Nej. Det är ju märkligt alltså. Ja. Och Arizona där. Vad blir det med den här valfusk egentligen? Är Katie Hobbs guvernör? Eller är hon inte det? Hur ska de ha det? Ska de bestämma sådana gånger? Alltså? Hon är envis. Carrie Lake. Lite kornelisk i den meningen. Faktiskt. Ja. Det är mycket bra i sådana lägen faktiskt. Ja. Ingen trodde att det skulle fortsätta alltså. Och se att den djupa staten lät bryta sig in i valmaskinerna, ta ut minneskorten, omprogrammera dem och placera in dem i maskinerna igen. Ja, och den videon kommer fram. Och det är kanske svårt att hantera rent trovärdighetsmässigt. Vem vet? Vem vet? Ja. Och vår gamle fin James Comey, han säger att han tror att Donald Trump kommer att bli ett stort hot mot lagen och hur man styr. Man kanske kan i hans fall säga som Hultqvist sa, det här handlar om hur den djupa staten ska fungera. Jag tror James Comey kunde säga det faktiskt. På svenskt manér. Med lite daldialekt sådär. Jag tror det. Ja. Och vad ska vi säga? Han säger vidare förresten att han kommer att göra allt han förmår om Donald Trump, alltså under en ny presidentperiod, för att ta ner institutioner som man anser vara ett hot och stänga ner dem då, och avskeda de personer som fanns eller finns i dem då. Rensa träsket med andra ord. Ja, det är för jävligt. Det är ju helt för jävligt alltså. Ja. Som sagt. Ja. Och vid gränserna har man enorma mängder invandrare. Men de där kommer att avlägsnas. Och anledningen till de här migrationsrörelserna, de kommer också upphöra. Det kommer att bli något för jävla mycket bättre. Helt enkelt. Ja. Och som vanligt, det handlar om barnhandel, det handlar om narkotikahandel, det handlar om all sköns dåliga saker för mänskligheten. Det handlar inte om några saker som är bra för mänskligheten, noga räknat. Det handlar om saker som är ägnade att gagna enskilda nyttomaximeringsintressen. Det är vad det handlar om. Ja. Och Epstein, ja, som sagt, driver av aldrig tidigare visade e-mails och kalendrar har
kommit fram här nu och visar på de ingående informationer och pedofilnätverk och influenser som Chris Rock och Peter Thiel och Richard Branson och Irina Shayk och många fler. Som sagt, men är det här gammalt i Sverige då? Har det funnits länge i Sverige? Det verkar som det är alltså. Verkar som de här barnhemmen, alltså jag pratade om det förra gången, de här barnhemsbarnen där på 50-talet. Och så hade vi den där Göte som egentligen lite Gottfrid. Ja, som Dagens Nyheter tar upp. Tar upp dem idag och i förrgår har de tagit upp det också. Men jag sparade mig lite till den som kom, jag visste att den skulle komma nämligen. Så där, jag är helt säker på att det finns fler sådana där organisationer faktiskt. Det fanns ett hus vid Maglungen i Farsta också, det vet jag bestämt. Det där kan göra folk riktigt irriterade faktiskt. Så långt från artig, kall och kort nära kroppen och bara går. Det ska man tänka på alltså nu. Och man ska tänka sig jävligt noga för. För det som sagt, det är inte lallare längst ut som är problemet i det här. Och DN förklarar det med all önskvärd tydlighet. Det har varit märkligt att aldrig vi upptäckte någonting alltså om någonting. Det är för jävla konstigt alltså. Rent ut sagt alltså. Ja, som sagt. Det där är otroligt graverande för samhället som sådant alltså. Och det här visar hur mycket kontakter Epstein hade med premiärminister, presidenter och kungligheter. Och då kan man ju säga så här, med viss automatik, alltså, eller med viss given automatik, så får man väl säga så här, ja men i så fall måste väl ändå underrättelsetjänsterna ha varit medvetna om det. Jimmy Savile liksom. Tänka så här. Ja, jävlar tänka sig alltså. Ja. Dessa e-mails visar alltså att Epstein var i kontakt med världseliten. Även efter han avtjänade den här 13 månaders fängelsestraffet för att han hade haft sex med minderårig flicka. Och fått registrerat att han är en sexmissbrukare. Men ja. Moraliskt tvivelaktig typ då kan vi väl säga för att vara lite mer mänskliga. Ja. Och ja, Bill Gates. Funkar den här typen av hantering jävligt bra utan kontroll över telekominfrastrukturen tror jag. Varför har inte någon tagit dem redan? De kan ju avlyssna allting. Vad beror det på tror jag. Så vilka sitter var i det här i näringskedjan? Ja, det snarare dras åt och allmänheten blir chockerad och arg men knappast uppgiven. Det är en eld som inte slocknar helt enkelt. Ja, och det är naturligtvis därför som man i någon omfattning om man försöker normalisera pedofili. Transprylen där. Konstigt det där. Jag tänkte på det faktiskt. Det var lite sådär halvkomiskt. Jobbade back i vapen på 80-talet där, som dörrvakt där och var sån här striptörklubb och så Babsan och gänget där och uppträdde och hade olika shower och sådär. Jag fick aldrig det intrycket. Alltså, jag kunde lukta mig till den typen av avarter på människor hur långt ifrån som helst. Alltså. Men det var aldrig något
De vanliga homosexuella, så kan de ju hålla på så där och flamsat. Och det var inte transer, de är tramsar. Mm. Det var ju liksom lite over the top. Mm. Konstigt. Men de vanliga homosexuella har väl rätt i sitt sexuella tycke ändå liksom. Men de behöver kanske inte föra det till torgs. Så där, det är ju det att det ska klistras upp i ansiktet på andra hela tiden. Det är ju lite sådär kanske. Men de är ju, gillar ju inte det här så mycket, det som håller på att komma fram. Men det här har ju odlats av någon med syfte att det ska bli så här som... Mm. Det är viktigt med den här hållagsbevisningen alltså. Det går inte att överdriva vikten av dess betydelse i de här sammanhangen. Det är helt... Nej. Ja. Mm. Och som sagt, det är ju känsligt det där alltså. Mm. Och mm, barnen, ja. Mm. Det är ju ändå framtiden någonstans. Så. Ja. Som sagt, pedofilringar. Mm. Sverige. Ja. Mm. RFSL. Mm. Pride. Mm. Myrdals. Planned Parenthood International. Det verkar inte direkt finnas så jättestora gränser för vad man är beredd att göra, va? Känns rätt gränslöst. Mm. Ja, det är ju speciellt får man ju säga. Det får man säga alltså. Och som sagt, Ryssland utfärdade en arresteringsorder på Lindsey Graham. Ja, och det kan man ju säga. Det låter, ser ju illa ut med den här filmen, men... Mm. Kanske Lindsey Graham är införstådd med det här. Mm. Kanske han är. Ja, man vet ju inte. Han är ju utbildad militärdomare och så. Skulle han kunna veta var några lik finns begravda? Mm. Han är ju homosexuell. Mm. Sägs det i alla fall. Mm. Om man skulle motverka den djupa staten och visste om allt det här, skulle man se till att lägga rabarber på honom i tidigt skede? Det har ju varit ett väldigt hoppande hela tiden på honom. Sådär. Han har ju några så att säga direkt otrevliga sidor. Ni som kommer ihåg det här med när han förhör den här generalstabschefen, Joint Chief of Staff, alltså Joseph Dunford, fyrstjärnig general. Han satt som en gråtande skolgås och darrade på underläppen. Det var minst han inte så trevligt. Nej. Det var väl vad man ska kunna kalla för rakknivs skarp briljans. Han hade liksom inte en chans. Inte en enda chans ens. Mm. Det var svårt att säga. Vi får väl se vad det lider. Vem som är vad i de här sammanhangen. Mm. Och den djupa staten vill ju helst av allt ha ett riktigt rejält världskrig. Men jag vet inte. Man kan ju säga att om det blir krig. Ja, jag kan bara tänka på Jarl Kulle alltså.
Och Gunnar Björnstrand där, sommarnattens leende, advokaten Egerman och greve Malcolm där. Blir det krig? Varför skulle det bli krig? Ja, varför skulle det bli krig? Det vore väl kanske det första man skulle ta och sätta P för, va? Om man, så att säga, strategiskt koordinerar sin samverkan för att motverka den djupa staten. Jag tror att den, jag tror inte man missar den helt enkelt. Jag tror den ligger liksom, jag tror det i alla fall. Men det kan jag ha fel. Det kan jag. Den djupa staten har inte ställt till så mycket krig som man, men det blir helt överraskad om det skulle bli så. Ja, ja, det kan ju vara så. Hur var det med det där Sam och Wolfier, sa det, va? Var det någon linje eller hur var det? Det var väl den? Tja. Det var väl det. Faktiskt. För nog var det här någonting som... Ja, när upptäckte man det här att den djupa staten existerar? Man upptäckte ju aldrig det i Sovjetunionen. Det gjorde man. Det fanns inga som motverkade den djupa staten där. Det var ju bara i filmen Sam Wolfier då, så Boris Jeltsin, han hade fan ingen aning, alltså. Jag brukar ju säga att senast 1900, jag vet att ni har hört mig säga det någon gång, så senast 1931, alltså, måste man upptäcka. Vi kommer tillbaka till det idag faktiskt, som tack vare Sveb-TVs gedigna insats att släppa in den här mannen som pratade då om herr Jakobsson. Ja, så alltså kan det bli. Det var ju roligt faktiskt. Och varför är det så bra? Jo, det därför att han fick ju, det var ingen som sa emot han där heller. Utan det var ju liksom, han lät ju närmast dystopisk och hemsk, tyckte väl hon, Katarina Janouch där. Och ja, så. Men det är ju icke desto mindre intressant, för det nu hade ju inte de någon aning om de här sakerna alls. Alltså. Det kunde man se på lång väg. Ja. Men därifrån är det ju alltså bara en tapettjocklek. Så är man inne på Handelshögskolan, man är inne på Knut Wicksell, man är inne på Bertil Ohlin, man är inne på Myrdals, man är inne på Planned Parenthood, man är inne på Thulehuset, man är inne på Handelshögskolan, man är inne på försäkringsbolaget Thule, det gemensamma registret på värdefulla tillgångar, ariseringsprocessen, Ivar Roth, riksbankschef. Hur var det med det här guldet i riksbanksvalvet? Det kunde ju inte uteslutas att det hade varit i munnen på människor av olika religioner. Ja, det var konstigt. Det var konstigt. Ja. Och den djupa staten kommer fortsätta störa Ryssland med nålstick. Och om sen Ryssland reagerar så kommer fake news att skrika tarmarna ur sig. Alltså, titta vad Ryssland gjort, oprovocerat. Och så långt kan vi nog hålla med om att det måste föras innan det kan gå sig genom vind, alltså. Vi måste nog ligga för, ja, ska vi säga, styrbordshalsar innan vi kan gå genom vindögat en stund till. Alltså, vi måste få tillräcklig höjd inför nästa bog, alltså. Det är nog så. Ja, ja, men det är bra det. Så... lugnt är bra här nu, alltså. Ja, vad ska vi säga om det här med coronan? Jag vet inte, det är väl egentligen
rätt så klart helt enkelt vad det där är för någonting. Först var det ingenting, sen var det falska tester och media. Sen blev det injektioner och sen blev folk sjuka i den sjukdomen då i någon omfattning. Eller vad man ska kalla det så för. Det är ett PR-stunt alltså. Det allra största avgörande delar, de eventuellt medicinska konsekvenser som kommer av det här, de kommer att redas ut rättsligt. Var så jävla säkra på det alltså. Det är helt säkert så. Jaha, och lördagen den 3 juni startar Italien årets största övning i Östersjön. Baltops 23, över 30 NATO-fartyg och cirka 3000 sjömän kommer till huvudstaden för att delta i manövrarna. Det flygs ju en del över Sverige. Det verkar ju som att den här jättestora övningen vi hade bara utmynnar i ännu fler övningar. Konstigt. Ja, vi får väl se alltså. Det verkar vara upptrappning på gång. Lite mer på lång sikt egentligen. Ja. Och årets manövrar omfattar amerikanska, svenska, polska, holländska, italienska, tyska, brittiska, franska, danska, spanska, litauiska, lettiska, finska och norska styrkor. Alltså de största fartygen bland deltagarna är flaggskeppet för amerikanska sjätte flottan, USS Mount Whitney, LCC 20 som beteckning alltså. Under övningen kommer fartygen att förtöja i Estlands huvudstad vid gruvhamnen samt i hamnarna Vannastam, Hundipea, Bäckeri, Merus och hamnen i Muga. Ja, det är ju konstigt alltså. Väldigt konstigt alltså. Är det något som är på gång tror ni? Ja, vi får väl se alltså. Vi får väl se. Helt enkelt. Ramzan Kadyrov är arg i alla fall. Och han kallar för Kiev-regimen för en terrorist- och nazistregim. Alltså lovar att hämnas också. Ja. På grund av den här drönarattacken från Moskva. Ja, riktigt så springer han ut och hämnas i det största allmänhet vet inte jag om. Det är, ja. Kan man göra så? Ja, jag tycker det verkar konstigt alltså. Faktiskt. Och för att koppla tillbaka på det här eländet med det här övergreppen på barn och grejer så ja, det blir mycket märkligt det här med Dagens Nyheters artikel igår alltså. Det måste jag säga. Eller idag är det förresten. Igår, ja det måste vara igår det här alltså. Igår kunde DN berätta om pojkarna på Eolshäll och om storfosterpappan Göte Olsson som förgrep sig på de här då. Enligt egen utsago passerade 400 pojkar genom hans verksamheter som fick resurser av bland annat Röda Korset och Försvarsmakten. Ja, det fanns ju då det där är ju lite trist alltså. Men jag har faktiskt sett det här på Lotta-Kalle. Lotta-Kalle, ja. Löjtnant Karlsson. Berga Örlåsskola. Han måste vara död nu så det kan inte bli någon roll att säga de här grejerna. Han hade ju alltid små pojkar som kom med buss 846 på helgerna. Han var vaktchef då. Lady Charles. Myntade begreppet. Inte han kanske, men de andra. Tappa två ligger alltså. På långresa. Ja, det ringer örat. Det passar inte min smak som militär om jag säger som så. Nej, jag var ingen stor beundrare kan jag säga på en gång faktiskt. Ja.
Och i sjöförsvaret har det funnits en hel skock sådana här, det vet jag. Men man tänkte kanske inte riktigt på det sättet heller. Och det visas ju inte heller på det. Men det var ju lite över gränsen det där med att ta dit civila då in på militärt område på helgen och sådär. Och så. Det var kanske ingen höjdare. Men det fanns nog fler alltså. Det fanns nog fler. Och mig veteligen var det aldrig något sånt här ärende på personalavdelningen eller så där. Det har jag ingen som helst minne om att jag kommer ihåg någonting av. Det borde ju ha varit det rimligtvis. Men det var inte de tiderna då på något konstigt. Det var mera som det var bara. Något jävla otyg liksom som man... Ja, men i den åldern så kunde inte man heller göra som jag ville. För det var, så kan man inte göra liksom. Det går man... Däremot så, ja, hota med stryk och sådär, det kunde man göra sådär, så det gjorde ingenting, tyckte jag då på den tiden, men inte heller riktigt snyggt, alltså man skulle väl kanske hantera det där liksom istället för att liksom proklamera att få höra talat som en gång så blir det våldsamhet det där liksom. Det där är ingen bra grej alltså. Och det här börjar en torsdag kväll 1951 och Simon Gottfried Olsson kliver ut från biosalong på Kungsgatan i centrala Stockholm och styr stegen mot Nybroviken. Om ett par decennier ska Olsson bli känd som fosterpappa åt Sveriges värstingar, berömd för sin förmåga att tämja våldsamma tonårskillar med en egen institution vid Mälaren i södra Stockholm, Eolhälls pojkhem. Men nu... I september 51 är Olsson en 25-årig bilmekaniker utan fast bostad. Han drygar ut sin inkomst genom att prostituera sig bland farbröder i Saltsjöbaden och Lidingö. Han hänger med huvudstadens MC-knuttar. I Berzelii park stöter Olsson den här natten 51 ihop med en berusad 15-åring, Bertil, som han heter. Han har stuckit från sina föräldrar i Huddinge och Olsson erbjuder honom en sovplats på verkstaden. Ja, på Södermalm där han arbetar. Det tar Olssons motorcykel dit till Grindsgatan 46. En kort tid efter natten i verkstaden berättar Bertil för Olsson att han är efterlyst av barnavårdsnämnden i Huddinge. Det där ska jag ordna, säger Olsson. Olsson övertygar myndigheten om att han tillfälligt ska överta vårdnaden om Bertil. Han får loss pengar till kläder och husrum av staden och inreder ett kyffe åt 15-åringen i verkstaden på Grindgatan 46. Redan första natten knäpper Olsson upp 15-åringens gylf. I november 51 övernattar Bertil i verkstaden under 5 dygn. Redan första natten knäpper Olsson upp 15-åringens gylf. Övergreppen fortsätter under de följande nätterna. Men den 10 november bankar två civilklädda kriminalpoliser på verkstadsdörren och griper Olsson och han döms bland annat för samlag i munnen och mutuell onani med sex pojkar. I början av 52 genomgår Olsson en rättspsykiatrisk sinnesundersökning i Långholmen. Sen 50 har Olsson konstaterar rättsläkaren haft tämligen frekventa sexuella umgängen med pojkar mellan 15 och 18 år, varvid oftast motorverkstaden tagits i anspråk. Under 70- och 80-talet var Göte Olsson en auktoritet på barnuppfostran som hyllades för sin fosterhemsverksamhet i Hägersten i Stockholm. I själva verket var han dömd för att förgripa sig på sex pojkar mellan 15 och 18 år. Men rättsläkaren fäste särskild vikt vid Olssons behandling av just Bertil. Står det här. Vet ni vad jag tror? Jag tror Bertil, han har tagit namnet sådär i artikeln. Jag tror Bertil hade träffat rättsläkaren förut. I samma typ av sammanhang. Faktiskt. Och vet ni vad jag tror mer? Jag tror rättsläkaren misstänkte att det fanns andra krafter bakom. Faktiskt. Det vågar jag påstå. Jag tror till och med det gick så långt
att det fanns sakkunniga läkare vid domstolar som jagade den här problematiken. Ja, att Olsson begär pengar till kläder och husrum av barnavårdsnämnden och sedan utnyttjar pojken sexuellt i rollen som hans ställföreträdande vårdare och kallar läkaren för ett utslag av Olssons makabra initiativrikedom. Han framställer sig själv som den osjälviske hjälparen. Strategin tycks peka framåt mot Olssons tillvägagångssätt under 70-80-talet när han etablerar Eolshäll som en skattefinansierad fristad för urspårade killar. Stockholms stad och flera andra svenska kommuner, Röda Korset och Försvarsmakten understödde verksamheten samtidigt som Olsson förgriper sig på flera av sina fosterhemspojkar. I Sveriges största medier framträder Olsson ständigt som den osjälviska hjälparen. Vid den här tiden som en antites till finansfamiljen Wallenberg. Där står alltså i Dagens Nyheter. Ja. Jag får ut lika mycket som Wallenberg, säger Olsson i SVTs rapport. Han får ut det ekonomiska och jag får ut det känslomässigt sett. Jag trivs med ungarna och tycker om dem. Epstein, Handelshögskolan, Karin Enbom, Barbros Finest. Lite sådär va? Handelshögskolan, ja. Knut Wicksell på er. Ja, där ser man. Ja, det är lite sådär nu va? Så framgångsrik är Olssons kampanj att Röda Korset bildar en gemensam förening med honom hösten 79. Kommunerna har tillsynsansvar för fosterhemspojkarna på Eolshäll. Men utan Röda Korsets stöd hade inte institutionen överlevt i första hand, hävdar Göte Olsson själv. Hur var det egentligen med Röda Korset där? Inte bara rädda barnen. Eller var det Röda Korset som gjorde barnen rädda? Hur var det här egentligen? Ja, jättekonstigt alltihopa. Eller också är det svenskt. Ja, men lugn. Det blir bara bättre det här alltså. Röda Korset avlönar en administratör som ser till att Olssons nedläggningshotande verksamhet består genom bidrag från kommuner, stiftelser och donationer. En koordinator alltså. Det var så bra. Och sån fin effekt på den verksamheten. Så det fann man bäst att göra. Eller fanns det möjligen en efterfrågan på att få begå övergrepp på de som saknade rättslig förmåga i princip. De skulle ju liksom inte gå till snuten och gnälla. Och fanns det förankrat högre upp? Som i Epstein-fallet där kanske. Ministrar, kungligheter, statschefer, underrättelsetjänster. Det är ju inte många som tror att ett oljigt hojgäng har jättemycket chans mot en modern där underrättelsetjänst. Alltså. Nej, jag tror inte det. Nej, jag tror det är lite för avancerat helt enkelt. Ja, det där är ju speciellt. Samarbetet initierades av Röda Korsets då nytillträdde generalsekreterare Anders Wikman. Ja, Anders Wikman var, säger han idag,
ovetande om domen mot Olsson. Mm. Ja. I ett brev till myndigheten den 13 augusti 79 skriver Wickman att Olssons ungdomsverksamhet stämmer väl överens med de humanitära principer på vilka Röda Korset bygger sin verksamhet. Röda Korset kallar sig världens största katastroforganisation. Jag höll på att säga katastroforganisatör, men ja, det vet inte jag. Man gissar ju alltså. Ja, för barn och vuxna i behov av hjälp. Man tror ju inte det är sant alltså. Det är, ja, okej. Okay. Ja, men det är i alla fall, de går rakt på nu skulle man kunna säga, även för en svensk alltså. Och ja, och det här med Göte Olsson, det är väl svårt, det hittar man inte alls då. Och DN går bet på det här och då söker man istället på Gottfrid Olsson. Och där hittar man mannen och hans sexualbrott i Dagens Nyheters egna arkiv alltså. Namnet Göte Olsson jäckar handläggarna på folkbokföringen när vi ringer igen. Göte Olsson föddes 26 och dog 92, meddelar myndigheten. Göte, vi ger ingen träff alltså, eftersom hans födelsenamn ska visa sig vara Gottfrid då. Och... ja, det är ju lite speciellt. Kanske den dömde sexualbrottslingen Gottfrid Olsson lyckades på nytt föda sig själv som fosterhans pappa Göte Olsson genom att helt enkelt lägga bort Gottfrid och enbart kalla sig för Göte. Mm. I DNs artikel om Olssons erkännande 51 lyder rubriken Radioknutten erkänner homosex alltså. Homosexualitet avkriminaliserades i Sverige 44 och först 79 avskaffades som sjukdomsdiagnos. Båda artiklarna och domen präglas av dåtidens språkbruk och inställning till homosexualitet. Men här finns också dokumenterade övergrepp mot minderåriga och beskrivningar av tillvägagångssätt som påminner om det som Olsson använde 2 decennier senare på Eolcell. Hur var det egentligen det där med rättsröteaffären? Ja, hur var det? Keynesaffären, va? Mm. Jag vet, ni vet att jag och Conny har ju suttit och pratat om det på ett antal mys, alltså. I åratal. Mm. Och sen var det Haijby-affären, Kurt Haijby. Och det här med Notin. Som inte hade makt, som sträckte sig ner ända till Gestapo. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Mm. Tänk att inte Notin kände till det här med Stockholmsskolan. Och alla de här dårarna. Han kände inte till. Han var ju ändå polischef i Stockholm. Borde inte han veta om det där? Han borde väl ha känt till lite av de här prylarna. Jättekonstigt alltså. Eller är det så att det här har mörkats? Av någon? Ja, det vet jag inte. Det är omöjligt att räkna ut helt enkelt. Ja. Som sagt. Ja. Radioknutten, ja. Mm. Att DNs redaktörer väljer att namnge Gottfrid Olsson efter erkännande 51 kan bero på att hans nyblivna status som mediekändis alltså. Ja. När Olsson erkände otyckt med pojkar 51 rapporterades nyheten i flera tidningar, bland annat Dagens Nyheter då. Samma höst som han greps hade mekanikern Olsson ställt upp i ett radioprogram med Lennart Hyland. Olsson avslöjar för journalisterna hur Stockholms MC-knuttar systematiskt bedrar sina försäkringsbolag. Berättelsen väcker sensation. Olsson dubbas till radioknutten. Han blir åtminstone den hösten en slags offentlig person också. Men i uppståndelsen efter Hylands program så riktas även misstankar mot Olsson själv. Är han en försäkringsbedragare av just det slag som han beskrivit i radio? Polisen börjar ju tystigt att utreda honom för bedrägeri. Deras misstankar kommer snart att leda dem i en helt annan riktning. Han ville starta ungdomsverksamhet redan på 50-talet. Årtionden senare skulle Göte Olssons pojkhem och ungdomsverksamhet bli kända över hela Sverige. Men redan här, alltså på tröskeln till 50-talet, drömmer Olsson om att bli ungdomsledare i stor skala. Ja. I september 50
1 då läser han i en kvällstidning att Vaxholmsbolaget ska lägga ner båtlinjer. Olsson kontaktar ungdomsstyrelsen med ett förslag om att förvandla ett överblivet fartyg till flytande MC-verkstad. Ett möte med staden planeras in, men innan sammanträdet äger rum begrips Olsson på bar gärning med Bertil då i verkstaden på Grinsgatan 46. I förundersökning säger Olsson att han aldrig tänkte på sig själv som föreståndare för en flytande MC-klubb, när det var bara en tidsfråga innan polisen skulle slå ner på honom. Den 17-årige konditorn Karl är ett av polisens vittnen. Vid sidan av försäkringsbedrägerierna hävdar Karl att han haft ett påtvingat homosexuellt förhållande till Olsson. Göte och Karl tar ibland motorcyklarna ut i Ingarö i Stockholms skärgård där Karls familj äger en sommarstug. Efter midsommarafton 50 övernattar de i en ottoman. Vid sängkanten klär Olsson av sig naken och onanerar i friktionen mellan Karls lår samtidigt som han försöker kyssa honom där Karls och Karl slår på Olsson på käften alltså och flyr ut i familjens båt, berättar han i förhör. Genom Karls vittnesmål kommer polisen i kontakt med fler killar som drabbas av Olsson. För den rättspsykiatriska utredaren avslöjar Olsson att hur han själv umgått sin krets av manliga prostituerade i Stockholm. Göte Olsson genomgick en rättspsykiatrisk sinnesundersökning. Han berättar om sin barndom. Som 12-åringen blev han själv utsatt för ett övergrepp av en man i Skåne, hävdar han. Han beskriver prostitutionen så här. Vid dessa tillfällen fingar vi sprit tills vi vore upprymda och knappast visste var vi vore. Sedan fingar vi klä av oss, antingen taga oss någon av flickorna eller finna oss i att gubbarna kladdade med oss. En del av männen åsåg bara det hela. För en dylik afton erhöll vi mellan 15 och 20 kronor per man. Olsson säger att han sålt sig till mängder av flukttorskar ur samhällets elit. Det är mest fina gubbar, redaktörer, jurister och pampar av alla slag. På Stureplan kan Olsson inte visa sig utan att de känner igen honom. Han har fått mycket pengar, fina presenter, sprit och mat av sina torskar. Scenen han målar upp påminner om den värld som han sedan iscensätter på Eols Hells pojken. Som storfosterpappa inhyser Olsson uppåt 10 pojkar åt gången i det gula huset vid Mälaren. Killarna är mellan 14 och 20 år gamla. De grabbar som inte förmår säga nej till Olsson belönas med pengar och prylar. Runt verksamheten svävar skyddsänglar i form av representanter från Röda Korset, Stockholms stad och marinen. Det här är alltså DN som skriver här nu. Göte Olsson behandlades som en auktoritet på barnuppfostran. 79 bildade Röda Korset en förening med honom, men Olsson förgrep sig på pojkar i nedre tonåren, berättar flera fosterbarn idag. Och polisen då? I skriften Ungarna och ärans liv, utgivna Röda Korset 92, säger Olsson att han har fått ett specialtillstånd av polisen att åka runt i Stockholmsnatten och plocka upp påtända pojkar mellan 12 och 15 år. I föreningens arkiv hittar jag inget specialtillstånd. Men det finns ett brev från Stockholmspolisen skickat till Göte Olssons förening SSMI i september 72. Det är avslutningen på artikeln. Och det säger han med fan det mesta. Poliserna från spaningssektionen och samordningsgruppen tackar för den angenäma samvaro som bjöds oss vid besöket hos föreningen. Särskilt gladde det oss att få träffa de många trevliga ungdomarna och få tillfälle att se vilken fin kontakt det fanns mellan ungdomarna och vuxna i föreningen. Ja, vad ska man säga? Jag vet fan inte alltså. Ja. Deprimerande, fast det här måste tvättas ur den här skiten alltså. Ja. Det är helt otroligt alltså. Ja. Och som sagt, Antony Blinken tolererar ingen aggression mot Sverige. Nej. Det är ju helt otroligt alltså. Undrar om det blir någon sån aggression mot Sverige då? Undrar om det är tanken att det ska bli det? Det blir lite upplagt för det nästan, tror jag. Eller? Jo, det tror jag det blir. Det måste man nog ändå säga alltså.
Jag tror att det är så. Och ja, och han säger alltså, vi har varit tydliga med att vi inte kommer att tolerera någon aggression i Sverige. Och han har varit i Luleå där. Mm. Hur är det med de här alla fabriker och hit och dit? Det verkar ju precis som att man bygger jättemycket produktionskapacitet. Mm. Det verkar som att kronan blir väldigt billig. Ja, vad kan det betyda? Ja, vad kan det vara? Ja, USA och Sverige arbetade närmare ihop än någonsin tidigare. Mm. Och så nämnde han NATO och Ukraina. Ja, ja, vad är konstigt alltså. Ja, i svåra tider är det viktigast att ha nära allierade partner och vänner. USA kunde inte önska sig en närmare partner och vän. Snart nära allierad än Sverige. Ja, vad ska man säga? Och Blinken säger sig inte ha någon som helst tvekan om att Sverige kommer bli medlem i NATO. Mm. Ja, och vi förväntar oss processen att avsluta de kommande veckorna. Ja, och samtidigt betonar Blinken att Sverige och USA redan har ett nära försvarssamarbete, så ingen ska komma och kunna säga att det är inte så. Vi och våra allierade har båda ett åtagande om att möta Sveriges säkerhetsbehov, oavsett om anslutningen äger rum imorgon eller om 2 veckor eller om några veckor senare. Vi har varit tydliga med att vi inte kommer att tolerera någon aggression mot Sverige. Ja, det där är ju fantastiskt märkligt alltså. Det måste man säga. Och Ilja Batljans företag där då. Han skjuter på räntebetalningarna. Det är det värsta man kan göra. Amorteringarna är en sak. Mm. Ja, jag vet inte. Vi får väl se vad det blir av det där. Och miljardbråk faktiskt. Försvaret slänger ut helikoptrar. Men det kanske är bra att vi har enhetliga helikoptrar nu. Jag menar, om vi ska in liksom extern statsförvaltning i apparaten här nu. De flesta av er förstår ju nu att den där artikeln, om barnhem, det inbegriper alltså statsmakten i en inte alls ringa omfattning. Mm. Jag skulle säga att den typen av pedofilverksamhet som befinner sig utanför de gränserna och hängen, det är nog högst familjeintern till sin existens. I övrigt finns det inte så mycket. Den typen av konkurrens gör sig inte besvär på marknaden helt enkelt. Nej. De är ju lite konkurrensskygga i djupa staten. Har alltid varit det. Aldrig varit särskilt pigga på konkurrens. De pratar igen om det, men nej. I verkligheten så är det inte så. Och de här helikoptrarna, det är ju en evig story alltså. Och ja, vad ska vi säga? Enormt, det kostar 200 000 spänn i timmen att flyga de här nu alltså. Det är en hel del alltså. Ja. Helikopter 14. Mm. Det är mycket som måste fixas på väldigt kort tid. Och det kanske är bättre att ta ut tiden lite till. För att se till att det går med mindre friktion alltså. Ja, det är helt otroligt. Det måste jag säga att jag tycker att det är faktiskt. Hela tiden är det så här. Och Ukraina kräver demilitariserad zon i Ryssland. Jaha. En buffertzon alltså, på rysk mark. Ja, som sagt. Men visst, det är ju Sverige befinner oss. De fattar inte ens det där med den här artikeln med Göte eller människor i allmänhet. Om det så står i Dagens Nyheter så är det jävlar med nästan för svårt ändå alltså. Ja. Och som sagt, ja, när Ilja Batljan ställer in räntebetalningarna så letar regeringen köpare av samhällsfastigheter. Och det verkar inte ett skit planerat det här alltså.
Inte det minsta. Och jag vågar påstå att Wykman i frågan där, han har dresserats för just den här uppgiften i det här skedet då i år, ett antal år. Alltså det kan till och med, ja, 2012-13 säkert alltså. Ja. Och Finansdepartementet har i dagarna ringt runt till stora investerare och försökt om intresset för att köpa just samhällsfastigheter, uppger källor för det. Och de är naturligtvis de här investerarna då, det är ju som det är i det här läget. Så då kan ju ingen klaga på det sen efteråt alltså. Nej. Den redan allvarliga krisen med Ilija Batljans fastighetsbolag SBB fördjupades ytterligare när kreditvärderingsinstitutet Fitch i fredags meddelade att det sänker bolagets kreditbetyg till så kallad skräpstatus. Ja, konstigt alltså. Och just samhällsfastigheter utgör alltså merparten av SBBs bestånd, och krisbolaget är en av de största ägarna i segmentet i Sverige. Ja. Och man säger att jag och statssekreteraren ringde och frågade allmänt om vi kunde vara köpare till ett eventuellt bestånd och som kommer ut, uppger en företrädare för en svensk institutionell investerare som vill vara anonym till det. Ja. Det är ju konstigt. Konstigt, ja. Och Wykman vill ju inte säga någonting såklart alltså. Mm. Det som kommer behövas ske här om någon har för lite kapital eller har tagit på sig för mycket risk är att man kan behöva öka kapitalet antingen genom att man har nya emissioner eller genom att man säljer en del av verksamheten, säger han och fortsätter. Vi har pratat med institutionella investerare och det kommer... Och det finns ett intresse för svenska fastigheter, och skulle det visa sig att det här inte kan lösa sig på marknaden, det finns givetvis möjlighet att agera på annat sätt. Men där är vi inte nu. Ännu kanske. Ja. Och Vänsterpartiet har förslagit att regeringen ska snabbutreda en statlig förköpsrätt som är applicerbar på SBBs fastighetsbestånd för att undvika att samhällsfastigheter hamnar hos oseriösa eller säkerhetspolitiskt skadliga ägare. Niklas Wykman vill inte kommentera den här idén alltså. Och det är ju ett enskilt bolag, så det, men om marknaden inte kan hantera de problem som finns i den kommersiella fastighetssektorn, finns både djup och bredd i den befintliga statliga verktygslådan, säger han. Ja. Och Sverige har ju flera gånger visat att regering och riksdag kan agera snabbt ihop om sådana behov skulle uppstå, tillägger han. Mm. Ja du, man ska inte... Ja. Fantastiskt helt enkelt. Mm. Om man har samhällsviktiga fastigheter förväntas man också ta sitt samhällsansvar, säger han. Ja, jag vet inte. Det är ju verkligen alltså. Mm. Men det är ganska tydligt i alla fall. Och naturligtvis det här med Fredrik Reinfeldt och fotbollsförbundet. Är det inte fantastiskt alltså? De bytte om under ett svart skynke, säger Reinfeldt. Fotbollsförbundets ordförande hade bjudit in till allmän frågestund i Solna 2 dagar efter skandalderbyt mellan Djurgården och AIK. Matchen avbröts efter att pyroteknik kastats ifrån AIK-klacken och därefter hamnade maskerade huliganer i slagsmål med polis och ordningsvakter. Reinfeldt inledde med att prata om svensk fotboll här morgon, att man övergav den så kallade villkorstrappan för att istället individuellt straffa supportrar som stör ordningen. Vi anar att vi har brister i vår exkluderingsstrategi, säger han så här. Här vill jag understryka att de problem som klubbarna har är att de har arrangörsansvaret på arenorna inte lämnar ut bildmaterialet. Det gör att det är svårare att använda exkluderingsstrategin. Det tycker jag att vi ska visa respekt för. Han fortsätter med, här har vi ett av våra problem. Jag får också nämna ett annat problem som ni såg. Det var en mycket omfattande ordningsstörning. Det handlar om mycket stora delar av publiken. Den var dessutom väldigt väl förberedd.
Så att vi inte missar det här nu alltså. Det drog ett svart skynk över delar av publiken under vilket man bytte om till uniforma svarta kläder och uppträdde sedan i syfte att inte kunna identifiera och identifieras, och med det hoppade man in på arenan. Svenska fotbollsbundets ordförande Fredrik Reinfeldt tycker att det är alltså inte bara så att det är en ordningsstörning i stunden, det är en väl förberedd aktion som också involverar klädbyte och som är gjord för att undkomma identifiering och ställas till svars för sina gärningar. Ordningsstörningarna är ett utspritt problem i fotbollssverige. Konstigt alltså. Det där tycker jag är lite speciellt nu. Hur är det egentligen med klackar och är de infiltrerade tror jag? Var det poliser där? Ungefär som det var vid 7 eller 6 januari i Washington DC kanske 2020. Eller 2021 var det va? Ja, jag vet inte. Vi anar att vi har brist i vår exkluderingsstrategi. Conny undrar hur mycket elitidrott det hade funnits om ni inte hade gått att satsa pengar på det. Ja, jag vet inte. Sverige ska alltså vara med i NATO i juli, säger Blinken. Fullvärdig medlem. Vill han se Sverige som i juli? Ja, det lär ju bli en augusti att minnas. Jag tror fan det alltså. Jag tror att slutet på augusti blir någonting helt makalöst alltså. Å andra sidan kan jag ju säga att midsommarafton är ju sådär alltså. För de som har läst Operation Garbo det här. Det skulle vara den dagen man slår ihop då corner caset då. You never know, you know until you know. Ja. Och naturligtvis Stoltenberg alltså. Han är rockstjärna nu i Sverige enligt SIFO och SvD. Män är mest positiva till NATO. Det är mansdominerat. Var man än vänder sig så är det flest män, säger försvarspolitikern Anna Starbrink. Ja, rekordstöd alltså. Ja. Erdogan säger fortfarande nej, men svenska folket säger ja. Rekordstarka 67% tycker att svensk medlemskap i NATO är en bra idé. Enligt en ny undersökning. På drygt ett år har stödet ökat med 20%. Det försämrade säkerhetsläget har fått många att fundera kring vad som kan göra Sverige säkrare. Ja. Och när många partier som man själv också sympatiserar med säger att de tror på NATO-medlemskap, ja, då är det ganska naturligt att väljarkåren byter fot, ja. Ja. Ja, vi får väl se. Vad kan det bli av det här? Jag har ingen aning faktiskt. Ja. Som sagt. Det visar att det svenska folket är självtänkande. Ja. Precis alltså. Det finns stora värden att försvara här. Massa saker som ska försvaras. Ja, det är som det är alltså. Och vi vågar påstå att gamle Steve där, han en svensk som heter det, på Redby där, jag vågar påstå att han vet precis vad han gör alltså av en anledning. Det här Redby där då. Det kommer en bra kraft där på folkbildningen skulle man kunna säga. Så nu försöker Ericsson sälja sin brittisk baserade teknikverksamhet Redby Media. Ja, det köptes för 10 år sedan då. 1500 anställda för en okänd summa. Och det har bara blivit förlust alltihopa. Ja.
Jag vet inte. Man har börjat kontakta köpare, strategiska köpare. Mm. Ja, som sagt, Red Bee Media alltså. Särredovisas inte av Ericsson. Hon hade intäkter på 200 miljoner euro förra året. Ja, en liten historia där. Mm. Jag vet inte. Det kommer nu. Ja. Som sagt. Men jag vet i alla fall att Nestiv, han känner en massa folk sådär som jag också känner. Mm. Så är det. Och ja, så kommer vi då till det här med Felix Sommer. Så webb-tv släpper upp en inringare som meddelar att den närmast helt okände Per Jakobsson står för den finansiella kokonsten bakom det här finansiella systemet. Och att då, inte ens jag, inte ens Carl Norberg, har nämnt det där namnet Per Jakobsson, men det tror jag nog jag har gjort ändå. Men strunt samma alltså. Men ja, så under radarn har den verksamheten varit investortjänst alltså. Och riktigt så är det inte, tycker jag då. Men det spelar ingen roll, för det är inte poängen med det här. Utan för från den här då, Per Jakobsson, så fick, är steget alltså till Wicksell och Stockholmsskolan, Keynes, Handelshögskolan, Maxwells. Det är bara liksom ett tapet, en tapet emellan där. Det är ingenting. Alltså stoppa, bara trycka finger igenom. Och det vet alla minnesgoda läsare som har sett den här YouTube-föreläsningen i Trosa då. Att sen få ihop den delen med Tyskland, nazismen, McKittrick, Schacht och hur allt kanaliseras genom Marcus Laurentius Wallenberg, som inte ens längre svensk slutledningsförmåga kan motstå och göra klar alltså. Mm. Som sagt, hur fan kunde Sommare veta det där? Jag vet inte om ni kommer ihåg det där. Vem det var, alltså det kanske man ska tänka på också i det här alltså. Och det var alltså en bok som heter Eskischein Deutschland, heter den, tvärtom. Skriver den dåvarande tyske regeringstjänstemannen greve Lutz Schwerin von Krosigk följande. Vid våren 31 besökte den schweiziske bankiren Felix Sommer, vilken var starkt anknuten till Schweizerische Bankverein, som också gjort sitt namn som nationalekonomisk teoretiker och finansministeriet i Berlin, en Wicksell-lärjunge med andra ord alltså. Och på frågan om hur länge rådande världskris skulle hålla i sig svarade han att det måste tre händelser ske först, och det har ni hört mig säga tusen gånger, men jag kan ta det igen då. I vilka och dessa var, det kan ni bara nu inse själv alltså, kunde tänka sig en vändning uppåt. Banksystemet i Wien och Berlin måste saneras eller reformeras till IG Farmers fördel och så vidare. Och ordförande och kommittén var den gamla vanliga då, Marcus Laurentius Wallenberg då. Som av en tillfällighet då, alltså, ja, genom en kris då, och engelska pundet måste lösa sig från guldet så att skuld och valutaexpansion inte bromsades av tillgången på guld alltså, och svensken Ivar Kreuger Tensics monopol måste bryta samman och tidigt sommaren 31 så kraschar bankerna och sent på sommaren nedvärderas pundet alltså. Och Sommaren var tillbaka då i februari-mars 32, fick han frågan igen då om det verkligen måste vänta på den här tredje händelsen. Och han sa helt kallt bara att det, jag försäkrar att Kreuger-koncernen kommer inom mycket kort tid vara slut. Alltså. Ja, och hur kunde det liksom bli så? Hur visste han det liksom? Men utan att ha planerat menar jag. Ja, det kan man ju fan fråga sig nu i det här läget. Faktiskt. Ja. Ja. Och som sagt, men det var jättebra av Swebb-TV att släppa igenom den där, för det öppnar ju upp då va, i och med att alla på Swebb-TV kan ju se att det han sa och kolla det om det är så eller inte, så kan jag fylla i det här andra bara, så har vi helt plötsligt kommit bra mycket närmare att enas om någonting i alla fall, och det är bra. Så kan man säga. Så kan vi lämna det här andra struntet bakom oss helt enkelt. Bra för Swebb-TV. Så där. Ja, men visst. Så.
Och vad ska vi säga då? Den här Thomas McKittrick, då, tidigare president för Bank of International Settlement, stod på ett äldreboende i New Jersey 70 vid 81 års åldern. Hyllade New York Times honom som världsfinansiär. Hans korta dustru beskrev honom som en man som vågade delta i ett bankmöte i Schweiz 1940 inom hörhåll från fransk-tysk artilleriduell. Medan hans kamrater röstade genom ombud istället. Men som många dödsannonser var McKittricks dödsnotis mer anmärkningsvärd för vad den utelämnade. Och här är det ju massor med saker då i den här artikeln, och den är alldeles för lång för att gå igenom så här. Men det man kan säga, alltså hans mentor, den som lärde sig eller lärde honom om det här med banker och hur det fungerar, han hette då Wallenberg då. Han var den som reformerade det tyska banksystemet i Tyskland och Österrike. Och det kan man ju kanske tycka är lite speciellt. Och det är samma alltså. Mm. Och sen är ju kopplingarna till OSS och familjen Dall och det här är ju gamla vanliga som man går igenom på de här föreläsningarna. Och annars ligger den här nu på både bloggen och min tidslinje, den här artikeln. Så kan ni ju sätta er in i det där, och det är ganska bra liksom. Faktiskt. Och det, han hade ju i nacken då hela tiden då finansminister Morgenthal, som inte var ett dugg förtjust i familjen Wallenberg och Investors verksamhet. Nej. Så alltså. Mm. Ja. Och ja. Det där med att ta bort Hitler och allt vad det var. Alltså det är ju på nivå som, ja, man förstår om man tittar i nedre regionerna på samhället då, de här peddoligorna då på 50-talet och framåt och så vidare, eller 70-80-talet när Doris Hopp, och det handlar ju samma jävla tema hela tiden. Man skulle kunna säga så här, hur fan kommer det sig att inte underrättelsetjänsterna höll uppsikt över det där, och de visste att det gick så jävla mycket politiker där, för det lär de ju ha vetat. Ja. Och det säger allt om de som gjorde utredningen också. Ja. Och som sagt, efter kriget kom många överenskommelser som var ovärderliga, som McKittrick. För Morgenthau och White var sådana överenskommelser helt enkelt förräderi. Ja. Som sagt, de ville att landet skulle avindustrialiseras, så att tyska kartellers makt skulle brytas för alltid. Mm. Ja, och sen kom det där Bretton Woods, ja, 44. Vad var det som pågick samtidigt, ja? Som Per Albin var så stressad för. Ja. Spelade inte han bridge förresten? Tävlingsbridge. Jo, det gjorde han. Han hade en spelpartner. Vad var det? Var det... Jaha. Var det Marcus Laurentius Wallenberg? Varför har inte någon sagt något? Konstigt. Ja. Brödna Dahlia. Ja... Ja, det är som det är nu helt enkelt. Det är inte så lite, det är rätt mycket skulle jag kunna säga. Och det är ju helt sinnessjukt egentligen. Mm. Det här. Hur det har varit alltså. Och vad vi ska fram igenom. Mm. Knut Wicksell, det är ett namn som ni borde komma ihåg. Han satt i ribban för allt det här nu alltså. Mm. Wicksell var mycket inflytelserik nationalekonom. Hans insatser inom penningteori, räntor, pristeori och konjunkturcykler med mera var banbrytande. Och de som dominerade internationell ekonomisk teori då, fram till John Maynard Keynes, Hans Magnus Opus, The General Theory of Employment, Interest and Money 1936 alltså.
Ja, han influerade Keynes såväl som Stockholmsskolan med sådana som Gunnar Myrdal, Bertil Ohlin och även den österrikiska skolan inom ekonomi. Alltså. Ja, det där är liksom sånt som... Det blir inte så mycket kvar att prata om i de här sammanhangen sen. Det är egentligen färdigpratat då kan man säga. Ja, och... MBS, han tänker köpa spelbolag, det kan vi säga. Han tänker pyssla med folkbildning. Mm. Han kanske har förstått en jävla massa saker. Ja. Som sagt, och coronaviruset kan ha kommit från ett labb. Hur var det med gain of function? Svarta hål, Kinas syn på coronan. Så, det är solens yttersta atmosfär faktiskt. Ja. Upptäckts av Bengt Edlén, 41. Mm. Svart hål, ja, corona. Ja. Ja, kära ni, det är fantastiskt alltså. Och dansk krona, norsk krona och svensk krona är så där alltså. Mm. Det är ingen hit på FX-marknaden. Det kan man inte påstå. Nej. Det är lite speciellt faktiskt. Och med det tror jag vi ja. Joe Biden har förresten underlivsporslin inte sagt lär du kan godkänna Sverige. Ja. Börjar ni förstå hur upplägget ser ut för hur det ska bli? Mm, det tror jag ni gör. Mm. Lagen tillkom alltså av en anledning. Den skrevs om att vi ska kunna ge bort delar av statsförvaltningen för att vi just ska ge bort delar av statsförvaltningen. Och blir det hotelser och elände mot Sverige, ja, då kommer det blir som Antony Blinken har sagt. Ja. Mm. Och svensken håller ju med. Det fick vi ju höra att både SVT och SIFO hade mätt ut. Mm. Alla är glada och nöjda. Ingen kan klaga. Nej. Ja, med det kära vänner så är det väl piglördag slut på mysfronten. Och vi får väl hoppas att... Ni får en fantastiskt fin kväll så hörs vi absolut senast på fredag då. Det är fantastiska tider. Ni är fantastiska. Jag är så glad över att få göra det här tillsammans med er. Och sen får ni ha en trevlig kväll.